De hade inga vapen så. Jag kommer. Det är två som har vapen, en som är kvar. Okej. Okay. Det är två olika lag tror jag. Jag hörde en nu. Bra. Jag har tagit ut två. Jag är här. Ser inte den andra, men han är här runt huset någonstans. Jag chillar bara snabbt. Ja, gör det. Han är död. Jag älskar din snubb. Han tar alltid åt sig alla. Yeah. Slänger han dörren sista i laget. Yay! I killed the whole squad. By myself. No one help. Ja, det sa han inte. Det har varit illa. Men. Det är han som försöker loota den grejen. Jag vet, jag försöker få upp. Fan, fick han det. Du har ett extended light på dig, syns det där? Nej, jag har inget light-vapen. Men tack, jag är som fräga. Kolla huset under topp. Det kommer fler folk där, fler folk där borta. Samma ställe som de andra. Fuck också! Nej, så är det långt bort. Alltså, innan jag ens inte kommer nära så är det också. Slösa min ulti för att komma dit. Eller slösa, men jag använder min ulti. Fairfine är jätteskadad. Jag chillar, så du vet. Ja. Fyllde på skuld igen. Nej, så kommer den där också. Oh my god. Så tufft på det här spelet och det är så jävla fucking alla lag om alla olika lager också. Det är två olika lag. Oh my god. Du måste vänta så vänta bara. Det enda som jag har som är bra är min arm. Ja men ressar. Vad bra, han tog dem. Jag sköt också. Det var jag vet, han fick dem. Kommer fler tror jag, om du kan hålla. Ja, han kommer nu. Håll det, håll det. Bra. Var det Wraith eller? Ja. Jag såg henne fly förut. Nej, 99 är i hennes väska där. Ja, jag ligger en här också. Gud. Eller kanske den du menar, vet inte. Du har några små sköldar på dig alls. Men fan vad de ska ta allting de jävlarna. Här ligger det två stycken i alla fall. Om inte han tar dem nu. Jävla bråttom på fienden alltså. Droppa i två som minns då. Ja. Ja, speciellt eftersom han inte... Jag har fyra kills i alla fall. Ja, jag har två. Jag vet inte hur många han har ju säkert en eller två eller? Eller en vet jag, vet han har i alla fall. Ja. Jag tror han har två. Eller tre. Man kan inte se det eller? Nej. Nej, de har fortfarande inte lagt det så man kan kolla. Nej, eller jag har inte kollat nu. Ja, jag kollar nu. Ja, Spitfire, den kan jag ta. Ja. Vad har du då? Har du Spitfire då? Nej. Jag har R-tronet. Okej, okay, jag är en. Jag droppar ut 6 stycken syringes här nu. Ja, det behöver jag inte heller. Det var 6 i alla fall, så att det är i alla fall många. Har du blå hjälm? Annars finns det ja. Där, och där finns det lite... Folk tror jag?
Nej, det är du. Sorry. Jag ska kolla den här. Nej, vilken var det som... Skitsamma. Nu går vi och strider. Ja. Det är konstigt. Trots att Anders är så pushy som han är när det gäller att komma till fiender, känns det som vi har mer kills nu än vad vi hade under en enda match när vi körde du och jag. Ja, det är 6 förra. 4 kills den här runden. Sista matchen körde du 6 förra runden. Ja, den, ja, den förlorade. Och jag hade 0 den runden. Hade du? Ja, det tror jag. Ja, jag tror det. Riktigt röt det, så är det. Det spelar ingen... Men det är ju det att det blir som att 99% av alla fighter går ner och då blir det ju alltid en disadvantage. Ja. Men jag vill inte förstå det att han förstör för oss när jag slår. Nej. Jag förstår om han går ner om det är en jobbig situation, men inte bara för att han ska stå helt upp. Nej. Men det känns också lite så här att det går inte riktigt att avgöra hur många fiender du stöter på under en match bara genom att rusha, utan det är liksom, antingen så är det mycket folk i ditt område. Och man kan ju lära sig rotations, kan man ju. Det gör ju proffsen, de som jagar high kill games, de lär sig rotations. Ja. Mm. Ja, de har en speciell runda som de går, ja, och dödar. Landar de på det stället så går de den här vägen. För de vet att det borde komma folk därifrån. Det skulle vi ju försöka kunna göra. Det är att jag har så jävla svårt att fokusera och komma ihåg vad jag gör nu. Det är det som är problemet med att köra sådana grejer. Ja. Det är samma sak med Fortnite, jag kan inte hålla mig till rotations där heller. Nej. Och det är säkert därför man aldrig får high kill games. Alltså såhär insane 20 kills, 30 kills. Det får man aldrig lära sig dem. Nej, exakt. Det är så att jag tror att i sånt här... Ja, det är inte sant. Det är fin där. Jättelångt framför mig. Inte 100, men jag är skadad som fan. Jag skjuter dem i ryggen om du kan springa. Ja, jag har gömt mig, men jag har bara småskjuter. Jag var jävligt försiktig om du ska fighta. Pathfinder var jävligt skadad, men han är också död nu. Vi har vandrat in i någon jävla skit här. Men det var bara ett lag där jag var, eller? Ja, jag blir angripen från andra hållet nu också. Ja. Ta det bara undan så får de börja fightas. Ja. Oh shit. Oh, what? Var det en här? Ja, det är ett lag där nere också. För dig. Jag letar efter folket. Jag fightas med. Ja. Han kilar här uppe. Jag ser honom inte. Men det är ju ingen där. Vad fan håller han på mig för då? Åh, jag är död. Nej, sluta nu. Jag ska nå bort han. Nej, det fan också. Jag sköt så jävla perfekt, men de jagar efter ändå. Nej, jag orkar inte alltså. En nere. Fan också. Han var tvungen att pressa så jävla mycket på sin knapp också så man inte hörde ett jävla skit. Han har varit lag. Som vanligt. Enemy here, enemy here, enemy here. Han tog din bärn i alla fall. Vet du, det finns en precis ovanför. Ja, jag tar den. Bakom dig. Så kommer du åt dina grejer igen. Ligger precis nedanför dig, ligger en annan låda annars också. Åh, fuck, jag tar över folk.
Det gör jag. Det är en här uppe. Han är död. Det kommer folk flygande också. Kommer folk flygande nu. Ja, tog du den här grejen nu eller? Landade du på taket? Nej, då är de ju uppe på taket. Nej, jag orkar inte alltså. Ja, ah, jag trodde du skulle gå ner till den här grejen. Fuck också. Ja, det var ju dit jag var på väg. Jag kunde inte komma på taket. Den landade mig på taket. Oh my god, vilken damage han gjorde. Bara. Bra spottat. Det är värdefullt för dig, jag är där du går. Släng inte den Pathfinder eller en Octane som efter den så. Borde fan inte fly, nu är det fucking äcklig fitt Octane. Nej. Oh fuck, den är för långt ut. Fuck, han har backup. Finns ingen annan närheten. Kan du pinga en gång? Testa pinga. Nej, det då är det bara utanför. Nej. Fuck. Skit i det. Försök att ta den. Åh, 118 skott bara. Shit. Jag har ju kört mycket till min R99. Och... jag gör så här istället. Fajtas de mot den andra skadet? Jag tror det. Vill jag hoppas. Så kanske jag kan sno lite hel. Ja. Ett lag kvar bara med det. Han satte precis på sig nytt armor. Fan vad bra. Fan galen här. Nej! Jag har bytt! Där tar du Tony. Bitches. Ja, bra jobbat. Ett svett i oss. Tur att det var det området. Där var det en fördel på Pathfinder. Verkligen. Bra damage. Jävligt bra damage.